25 juli 2022. Polisen blir larmade till Alphyddevägen 59 i Sickla i Nacka i Stockholm med anledning av att anmälaren förmedlat att hans 17-åriga son har blivit jagad av 2 maskerade personer. Pappan till målsägande säger att hans sons kompis ringt och meddelat att kompisen och hans son tillsammans med 2 andra kompisar befunnit sig på Alphyddevägen för att hämta ett par skor. När de ska ha gjort detta har det dykt upp 2 maskerade personer beväpnade med knivar och jagat samtliga. Målsägande samt hans kompisar ska ha sprungit åt varsitt håll för att fly från de maskerade gärningsmännen. Den kidnappade 17-åriga pojkens signalement beskrivs som 180 cm lång med stor kraftig kroppsform, långt hår med tofs, kort bockskägg, svartgrön Gucci-caps, svart kofta med dragkedja och luva. I slutändan är det endast 17-åringen som förs in i en bil och iväg från platsen av maskerade gärningsmän. 26 juli 2022. Klockan 14.40 dagen efter kidnappningen inkom ett larm om att en död person har hittats av förbipasserande utomhus i terrängen i ett skogsområde i Orminge i Nacka kommun. Det visar sig vara 17-åringen som blev kidnappad kvällen innan som är dödsoffret. Han ska enligt uppgifter mördas med kniv och ett stort antal skott från en kulsprutepistol. Sen åtalas 6 unga män från olika kriminella nätverk i Stockholm för deras inblandning i människorovet och mordet. En 25-årig och 24-årig man som anses ledande och drivande i mordet samt en 19-årig och 20-årig man åtalas allihopa för människorov och mord. 2 16-åriga pojkar åtalas för människorov och grovt skyddande av brottsling. Förundersökningen har enligt polis och åklagare visat att denna bil kopplas till bortförandet och kidnappningen av brottsoffret innan han mördades. Enligt samma förundersökning har personer ur bland annat Farsta Fagersjönätverket och utbrytare ur Älvsjönätverket haft kontakter och träffat varandra mellan åtminstone 14 juli till den 30 juli 2022. Alltså innan, under och efter mordet på 17-åringen. Förutom Älvsjö och Farsta Fagersjönätverket så ingår flera av de åtalade i ett nätverk-gäng i Orminge i Nacka. 2018 så styrdes den lokala handeln med droger i Orminge till stor del av en nu 32-årig man vi kallar R. Underordnade ledaren R var tvillingbröderna som är födda 2002 samt Jonte. R styrde handeln i området och de som inte gjorde som R sa utsattes för våld. I slutet av 2018 frihetsberövades R misstänkt för grova våldsbrott begångna i Nacka. I mars 2019 dömdes R för grova brott som han fortfarande är frihetsberövad för i skrivande stund. Handeln med droger i Orminge med omnejd fortsatte med samma aktörer och det sades att R fortfarande styrde narkotikahandeln från kriminalvårdsanstalten. De som inte gjorde rätt för sig hotades av R's grabbar. Skulder drevs in med våld om så behövdes. Narkotikahanteringen fortsatte med inslag av våld och det kom uppgifter om vapen. Den ena tvillingbrodern greps i slutet av 2020 misstänkt för grovt vapenbrott begånget i Nacka och han dömdes i mars 2021 för grovt vapenbrott. I december 2021 greps samma tvillingbroder för ett nytt grovt vapenbrott och i maj 2022 dömdes han för grovt vapenbrott igen. Handeln med droger fortsatte i Orminge med omnejd under 2022 där Bonjad och Jonte var tongivande. De styrde handeln med yngre springpojkar och våld användes för att driva in pengar och för att få unga pojkar att fortsätta sälja droger. Tydligt blev också att Bonjad och Jonte hamnade i konflikt med goda krafter i Orminge som sa ifrån. Jonte hamnade sommaren 2022 i en ordväxling med en gäst på en restaurangs uteservering i Orminge. En kort stund senare kom en man med handeldvapen till samma gäst på uteserveringen och försökte tilltvinga sig dennes klocka. Den unga pojken avlossade ett flertal skott i samband med händelsen. Den unga pojken greps på plats. Narkotikahanteringen och våldet har gått hand i hand i Orminge med omnejd och våldet har eskalerat i och med den ökade förekomsten av skjutvapen.
så var motivet till den brutala kidnappningen och avrättningen av en 17-årig pojke. Enligt polis och åklagare handlade det om följande. Det så kallade Älvsjönätverket med bas i Älvsjöområdet med omnejd i södra Stockholm har splittrats ungefär 2017-2018 och delats upp i 2 olika sidor. Dödsoffrets bekanta tillhörde den ena sidan av det uppdelade nätverket och de 2 mordåtalade, 24-åriga Henok, 25-åriga Malcolm, tillhör den andra sidan. Båda sidorna i det splittrade Älvsjönätverket har utfört våldsdåd mot varandra. Den ena sidan tog enligt förundersökningen hjälp av sina allierade, Farsta Fagersjönätverket och vissa yngre springpojkar och deras vänner. En av de åtalade 16-åringarna var vän med dödsoffret. Han misstänks för att goat sin vän, alltså lurat ut honom så gärningsmännen kunde röva bort honom och sen mörda honom. Enligt uppgifter har 16-åringen minst 2 storebröder. Den ena är Hamko, som var rappare samt väldigt nära vän med nu mördade rapparen Einar. Hamko fälldes tillsammans med sin äldre storebror till långa fängelsestraff för mordförsök när de sköt en 14-årig pojke i Kärrtorp. Den äldsta storebrodern till den åtalade 16-åringen ska enligt uppgifter blivit misshandlad, slagen av dödsoffrets äldre bror 2018. Det 17-åriga dödsoffrets storebror satte fängelse för andra brott och motståndarsidan misstänks ha tagit tillfället i akt och mördat den 17-åriga lillebrodern som någon form av hämnd. Då enligt polisen storebrodern knyts till den andra sidan av Älvsjönätverket och han misstänks då ha utfört våldsdåd för den ena sidan. 30 juli 2022, bara några dagar efter kidnappningen och mordet vid cirka 22:58 på lördagskvällen den 30 juli larmas polisen till Magelungsskolan i Farsta strand med anledning av en skjutning. På den aktuella parkeringen vid skolan där skjutningen skett står bland annat en bil i närheten. Bilen är samma bil som syns på film i Sickla den 25 juli cirka 19:23 innan det 17-åriga dödsoffret rövades bort och sen mördades. Henok anträffas skjuten i benet vid Ullerudsbacken i Farsta strand. Bonjad från Orminge är på platsen när det skjuts på en parkering. En av frontfigurerna i Farsta Fagersjönätverket uppger att han har blivit beskjuten och sprang från platsen. Även att det var hans nära vän, Henok, som blev skottskadad i benet. För kidnappningen och mordet på 17-åringen blir 6 unga män och pojkar åtalade. Henok, 24 år, blir åtalad för människorov och mord. Malcolm, 25 år, blir åtalad för människorov och mord. Jonathan från Orminge, 19 år, blir åtalad för människorov och mord. Bonjad från Orminge, 20 år, blir åtalad för människorov och mord. 16-åriga Adam blir åtalad för människorov och grovt skyddande av brottsling. 16-åriga Leo blir åtalad för människorov och grovt skyddande av brottsling. Jonathan och Bonjad blir åtalade i ytterligare ett mål, misstänkta för grovt vapenbrott, för innehav av en kulsprutpistol, grov misshandel, försök till grov utpressning och flera fall av misshandel samt för haft barnpornografiska filmer på sina telefoner. Detta mål är kopplat till att efter mordet så gömdes mordvapnet på okänd plats och en tid efter kidnappningen och mordet återvände Bonjad och Jonathan från en lång utomlandsresa. När de återvände bad de en ung springpojke att möta upp dem för att hämta mordvapnet som hade gömts tidigare. Dock visade det sig att vapnet inte längre var där. De misshandlade och knivhögg de pojken och beskyllde honom för att ha stulit vapnet. Polisen hittade dock senare vapnet. Pojken beslöt sig för att polisanmäla Bonjad och Jonathan för deras inblandning och planering av mordet. Det framstår som oklart varför Jonathan och Bonjad valde att delta i dessa brott. Det spekuleras att de kanske fick pengar från de andra nätverken för sin inblandning, men inga konkreta bevis har presenterats. Malcolm har tidigare dömts till fängelse för en händelse då han stod utanför frivården på Kungsholmen i Stockholm med en kompis när han hamnade i en dispyt med en annan man. Det slutade med att han drog fram sin pistol och avlossade ett skott och han dömdes för att ha skjutit i luften till 2,5 års fängelse.
Bara lite mer än en månad innan kidnappningen och mordet så hade Henok precis släppts från häktet då han var inblandad och misstänkt i en händelse i Malmö den 7 april 2022. Den 7 april 2022, några poliser är och kollar läget på Sörbäcksgatan i Kroksbäck i Malmö. Runt en hörna vid ett hus kommer 3 personer, varav en vänder tillbaka igen när han ser poliserna. Poliserna springer efter och ser en 4:e person springa från platsen. Denna person stoppas och det är Henok. Han har skyddsväst på sig och ett antal meter från platsen ligger en handske och lite längre bort en Soraki, en 9 mm pistol i en buske. Det finns starka DNA-bevis på både handsken och pistolen som stämmer överens med Henok. Pistolen var laddad och hanen uppspänd och Henok hade ingen telefon på sig. I samband med gripandet observerades 3 andra män från ett kriminellt nätverk på platsen som alla enligt uppgift tillhör Kroksbäck-nätverket. Polisernas magkänsla var att Henok blev nedhämtad från Stockholm för att utföra ett våldsdåd på beställning, men att det hindrades på grund av att polisen befann sig på platsen och att alla personer blev chockade av att se polisen, och en utav dem gick då runt hörnan på huset för att varna Henok för att polisen var på väg. Med tanke på att Henok sprang när han såg polisen och att hanen var spänd och att Henok inte kunde redogöra för vad han gjorde på platsen tyder på att ett våldsdåd var nära att inträffa. När Henok greps i Malmö hade han bara varit i frihet sedan 30 januari samma år, då han hade avtjänat ett 4 år långt fängelsestraff för grov misshandel och grovt vapenbrott, då han den 2 december 2018 sköt en 22-årig man i Långbro park i Älvsjö. Vad tycker ni om videon och fallet? Skriv i kommentarsfältet. Vill ni höra mer om nätverken i Älvsjö, Farsta Fagersjö och Orminge? Skriv det också i kommentarerna och gilla den här videon.